Vi har också en klient som fungerar för iPhone och Android och även för iPad. Och då får man ju också kopplingen till användarens position eftersom mobiltelefonen numera har GPSer. Och där använder vi faktiskt för att skapa riktiga täckningskartor. Till skillnad från operatörernas täckningskartor som faktiskt inte är gjorda baserat på riktiga mätningar utan de är oftast beräknade i datorer och sånt där. Så är Bredbandskollens täckningskarta skapat av miljontals mätningar från vanliga användare. Och det är väldigt spännande. Vad ser du den främsta nyttan med täckningskartan här? Ja, alltså i princip då kan du ju säga att ja, men om jag ska hyra en fjällstuga någonstans så kan du kolla på täckningskartan om någon annan har varit där i närheten och gjort en mätning. Och då får du ju genast reda på om du ska ta med bredbandet eller inte. Eller till exempel om du ska köpa ett hus någonstans så kan du se vilket bredband som fungerar bäst. Vilken operatör har folk fast högst hastighet med. Och då vet man vilken operatör man ska köpa. Vi ser att användarmönstret på mobilt bredband är helt annorlunda mot fast. På fast så mäter man ett par gånger och sen vet man vilken hastighet man har. Medan på mobilt bredband så kan folk mäta hundratals gånger varje dag för att de faktiskt flyttar på sig och de är intresserade av vad hastigheten är på olika platser. Mobilt bredband så är ju operatörerna lite mer aggressiva i sin marknadsföring och det tror vi också beror på att du har ju mycket högre rörlighet när du har en mobilkund. Du kan ju byta mobilabonnemang väldigt lätt, medan på din fasta bredbandssida så kanske det bara finns en eller två leverantörer i ditt hus där du bor. Du har inte så stort val. Och det gör ju också att operatörerna är mycket mer aggressiva i sin marknadsföring och vi ser att de har en tendens att lova lite mer än de faktiskt levererar, vilket också skapar en större mängd missnöjda användare. Och dessutom så är det också så att bredbandstjänsterna de är ju mer komplexa. Det är svårare helt enkelt att garantera någonting när du använder den hela tiden flyttar på sig. Men det ser fortfarande ut som att de lovar något som de inte kan De hålla lovar riktigt. gärna lite mer än de levererar. Men å andra sidan kan man inte klaga för mycket heller. Bredbandsoperatörerna gör ett väldigt bra jobb. Man kan också se att det har skett en enorm revolution när man tittar nu på också 4G som håller på att byggs ut där hastigheterna kan komma upp mot 100 megabit, vilket var en dröm för bara några år sedan. Så framtiden är här.